Hej välkomna! Ny film, nytt äventyr. Idag har det blivit matäventyr. I den här filmen blir ett matäventyr. Vi råkade igår cykla förbi en pizzeria, en restaurang, och såg att det var Mastio. Så då var vi tvungna att se vad det var. Så häng med. Och vi träffar även Sandra. Mästerkocken. Ja, så här cyklade vi förbi igår när vi skulle in till Malmö centrum från Sibarp. Så är Limhamn, så ligger Sandras restaurang, och Sandra och hennes man, ska vi säga. Som heter alltså Mastio. Precis. Det är det de heter i efternamn. Ja. Så då kollade vi lite grann... Om hon var här. Ja, Instagram är bra. Så ja. Vi skickade meddelande via Instagram och så stämde vi träff med henne helt enkelt. Och fick en liten pratstund här på bryggan. Ja, så ni kan få se den pratstunden. Och sen fick vi ju äta pizza. Provsmaka pizzor, ja. Den ena släpptes så sent som igår på menyn. Ja. Och den andra är en tronföljare. Ja. Så ja, vill ni äta pizzorna, då gäller det att komma hit i tid, sen byts de. Ja, precis. Och man kan ju boka bord också, för det är ganska fullt hela tiden. Ja, det är det. Det är mycket folk, det är mycket rullians. Så. Men det är absolut. Ja. Men häng med nu så träffar vi Sandra. Jag har ju varit koncentrerad uppe i Stockholm ganska länge, men jag tycker att jag gick upp mer och mer. Ta lite namnkunnighet. Ja. Men det var verkligen så här, vi bara tvärbroms här när vi cyklade mellan Malmö och Sibarp. Men det där, det måste ju vara... Ja, men okej, går vi dit och käkar lunch imorgon eller något, kan vi bara se. Mm. Så kan det ingå både som grej i filmen om Malmö, men så tänker vi att nej, men vi lyfter nog ut den här, så får du en egen också. Sådär, så får du se. Ja, för vi går ju på massa invigningar på restauranger och sådär och är med på saker. Men det här blir liksom utanför Stockholm. Det är första gången vi gör en premiär utanför Stockholm också, faktiskt. Okay. Som vi ska göra. Eller håller ni helt rätt ställe? Hur kom Mästerkocken? Liksom? Vad gjorde du innan? Innan Mästerkocken så hade jag jobbat som administratör på mäklarfirma, stadsbyggnadskontoret och sen senast som innesäljare på ett ostgrossistföretag. Så jag fick kombinera lite det här mitt begynnande matintresse med administration. Men jag snöade egentligen helt in på maten 2014. För jag skulle lägga om min kost. Och så upptäckte jag att fan vad tråkigt det är att äta på ett visst sätt. Så tänkte jag måste bli bättre på det här. Och så öva och smaka och smaka och kom på att fan jag är bra på det här. Jag är riktigt bra på det här. Och så bara pratade jag om mat oavbrutet med mina vänner och så vidare. Och sen så för 2 år innan det så var det en vän till mig, Jenny Wallén, som vann Sveriges mästerkock. Ja. Våra barn gick på samma dag när de var små, så vi har känt honom jättelänge. Okay. Så hon sa, men sök till Sveriges mästerkock, det är kul. Då får du i alla fall gå på audition och det är ett minne för livet. Mm. Och det var ju ingen som kunde ana att jag skulle vinna hela skiten då. Allra minst jag. Och det här var 2015. Vi spelade in 2014 på hösten och sen gick det på tv 2015. Uh-huh. Och då hade jag precis börjat det här jobbet på Möllans Ost som det heter. Uh-huh. Trivdes jättebra. Men sen öppnades hela den här möjligheten och det var bara till att kasta sig in i det. Ja, för det är en cirkus. Det är en fullständig cirkus. Och det var ingen som sa det till mig. Allra minst TV4, tack så mycket. Inte ens Jenny. Hon försökte. Jenny, för så här, jag sa till Jenny att jag kommer behålla mitt jobb och så här. Jag ska försöka, jag kommer balansera detta. Och så sa hon bara, eller hur? Säkert. Jag bara, jo, men jag behöver den tryggheten. Nej. Det tog ungefär en vecka. 2 veckor efter finalen sändes på tv, som jag fick ta beslutet att antingen så stänger jag den här dörren eller så stänger jag den gamla dörren till det gamla trygga och kastar mig ut i allt det här. Och det har ju inte funnits en dag som har varit en andra lik sedan dess, utan en ren cirkus, som du säger. Men hur är det att hålla tyst hela den där från din egen final till tv-finalen liksom? Det var faktiskt sjukt roligt, för att de är ju så sluga också när de klipper programmet. Jaja. Så i början av programmet syns man inte så mycket. De första 5-6 avsnitten. De ska väl inte trötta ut än, helt enkelt. Så då var folk lite så här, ja, vad kul att du var med här i början. Alltså de trodde ju inte att man skulle vara med så länge, för att det var ingen fokus på en. Och så var man bara så där, fan alltså. Nu hade man bara velat
liksom så här, trycka till och bara säga jag vann faktiskt. Mm. Men så fick man suga på den karamellen själv och veta om det. Hur länge då? Finalen spelades ju in 7 december. Nej, 8 december. Och sen var ju finalen på tv i april. Oj. Så det är rätt lång tid. Så det var ju bara att hålla tyst. Men den allra närmaste familjen och vännerna visste ju om det. För annars hade det varit lite svårt att motivera varför jag var bortrest hela hösten. Du vet, spekulationer kring separation och sånt vill man inte starta. Så man var för Sandra borta hela tiden. Nej, det är inte så bra nu. Men så de allra närmaste visste ju om det. Men kom pizzaintresset där? Eller fanns det liksom? Nej, alltså det fanns inte mer pizzaintresse hos mig än vad det fanns för den gemene mannen eller kvinnan så att säga. Och jag är ju uppvuxen på, vad ska vi kalla det, svennepizza, fullpizza eller sådär. Med ananas och bruksskinka. Men hela matintresset för mig kom ju från min italienska svärmor. Så att jag har ju hela tiden haft de influenserna från henne och från det italienska köket. Och sen kombinerat med vad jag själv hittar i naturen runt omkring och så här. Men pizza var aldrig självklart. Utan när jag hade vunnit Mästerkocken så fick jag jätteofta frågan, jaha, ska du öppna restaurang nu? Mm. Och för mig var det helt uteslutet, för jag var ju ganska ny i min matidentitet. Det är jättestort liksom. Jaja, men vadå? I don't know, vad skulle det vara för restaurang? Det fanns inget självklart. Men, sen en dag så jag åkte upp till Stockholm och praktiserade och bara hade roligt en hel dag på 800 grader. På Sigtunagatan, Sigtunavägen. Och när jag kom hem därifrån så sa jag till min man, det här, och då hade jag provat fine dining, jag hade provat stort catering, event. Det här var det roligaste jag någonsin har gjort. Det var någonting med att sätta händerna i degen, att få skapa fritt och bara bryta barriärer med hur en pizza egentligen ska vara. Så jag spontant köpte en pizzaugn till trädgården, lyfte in den, övade massor, nailade min tappning på degen, hur den skulle vara, och sen så bjöd vi in till pop-up i trädgården. Vi la ut på Facebook i närområdet. Bara, hej, vi tänkte göra pizza, är det någon som vill ha? Och så bara, skitmånga som ville ha liksom. Såklart. Ja, vem gillar inte pizza? Såklart, säger jag. Jag hade ingen aning. Jag bara, är det någon som vill? Och det gick jättebra. Och folk uppskattade det. Du vet, vi bjöd in till pizza med syren och ramslök och massa konstiga saker som folk inte var vana vid. Men det togs emot med öppna armar. Så då kände jag, det här kanske kan vara någonting. Men sen hur vi hamnade just här nere på Limhamn i gamla fiskehamnen, det var faktiskt, vi hade börjat titta lite grann på om vi skulle göra någonting, men då tänkte jag, men kanske någon lagerlokal, alltså något sånt här lite men satsa lite smått, försöka inte så stort liksom, inte ta någon jätterisk. Så vi var ute och gick en powerwalk här en eftermiddag, och så var det en sån här stor byggskylt, ni vet, här kommer det se ut så här. Vad fan det är ändå. Det är nice. Och som jag sa innan, jag hade ju jobbat på stadsbyggnadskontoret. Så jag visste ju hur hela det här området skulle utvecklas. Så jag bara, kände mig lite slug där. Så jag ringde till numret som stod där direkt, mitt i powerwalken. Och bara, hej, har ni någon hyresgäst än? Nej, det har vi inte. Ja, men vi ses. Och sen, som man säger, på den vägen var det. Och nu är det ju 4,5 år. Och det har gått... Så. Ja, för nu kommer det väl bara mer och mer turister, framförallt på sommaren, eller? Alltså det är så himla roligt, men folk har alltså Mastio som destination för sin resa ibland. Förlåt. Och det är bara så här, oh, the pressure. Men du vet, folk som skriver så här, det står på vår bucket list för sommaren. Gud vad roligt, ja, vilken grej. Det är roligt, och jag hade aldrig kunnat ana det. Vi satte ju oss ner, jag och min man, för han var inte självskriven i detta från början, utan det var, han hade ju kontorsjobb, bra jobb, och jag bara, men skönt, trygghet, inkomst. Sen efter ett tag så hoppade han på innan vi öppnade, så nu gör vi det här tillsammans. Men vi tänkte också, ja men vi tar inte större risker än att om allting går åt helvete så kan vi åtminstone bo kvar i vårt lilla hus. Men det har ju bara dratt iväg liksom, så, men vi är ju fortfarande lika tacksam för varje dag som folk väljer att komma till oss. Så hur många anställda har du? 8-10 på vintern, 30 på sommaren. Det är galet. Ja, men alltså på sommaren så är det verkligen det. Alltså det skalas ju upp något rent vansinnigt. Från 50 sittplatser inne till ytterligare 150 sittplatser ute. Mm. Och så fort solen skiner så är det som att alla tänker,
alltså samtidigt bara, vi ska ha pizza, vi ska dricka öl, vi ska dricka läsk. Så att det är skithäftigt, allting lever upp. Det är så lugnt här. Men det här håller sig inte så många veckor till nu. När sätter allting igång? Det kommer att vara lugnt här många veckor till. Och på sommaren så ska vi ha levande musik här. Och tillsammans med våra grannar i glassmejeriet. Mm. De öppnade 2 år efter oss. Och synergieffekten där emellan. Perfekt. Klockrent. Mm. Sista veckan innan skolan börjar. Eller skolan slutar. Så brukar det dra igång något så det jävligaste. Så början på juni? Början på juni. Då. Men även annandag påsk var ju en ledig dag och det var sol. Alltså här var så mycket folk. Så mycket folk. Så hur mycket tid är du här då? Ja, till saken hör att i början så var jag ju här och jobbade i pizzalinjen. 15, 16, 17 timmar om dagen. Liksom låg på alla 4 skrubba grejer. Men för 2 år sedan så råkade jag ut för en olycka. Så det har satt käppar i hjulet för min kognitiva förmåga. Så att om jag skulle ge mig på att stå inne i linjen och baka pizza en stressig kväll så tror jag att min övriga personal hade sparkat ut mig. Bara, du är så sjukt i vägen, du är så klantig, ut! Så att jag är mer här tillsammans med min kökschef, sätter menyer och står för den kreativa processen. Och kommer ner med påsvis med, titta vad jag hittade i skogen och såna här grejer. Allt det där lite galna. Men, så jag hade ju velat vara här mer. När det är jättemycket folk. Men det är just den här olyckan som satte lite stopp för det. Jag stod på huvudet, trillade av en häst. Det är så dumt. Det är jättedumt. Men det var inte hästens fel. Men du skrev ju, eller du fick ju chansen då att göra en kokbok efter Mästerkocken. Det är inte så att du sitter här och signerar den då? När jo, men det är ändå att folk... Nu gjorde jag ju den kokboken. Den fick man ju göra så himla snabbt. Ja. Så att det var väl egentligen bara så här... jag ska bara spotta om en kokbok. Ja. Sen har jag gjort pizzaboken efter det. Pizza av Mastio. Ja. Och den har sålt slut. Ja. Och kommer faktiskt ut i ny upplaga i höst. Så det är roligt att du säger det. För i måndags så fotograferade vi nya bilder och recept. Så det kommer en nytt liv i den och det kommer hit folk och vill ha den signerad och så här. Och är det så att någon verkligen vill träffa en så är det klart att man kan se till att vara här liksom. Jag menar det har ju hänt många gånger att framförallt när barn är så intresserade av att laga mat så vill jag verkligen vårda det. Att ja men min son fyller 14 och han tycker det är så fantastiskt. Ja men vad fan, då får vi lösa det på något sätt. Pizzaparty. Ja men lite så du vet. Man kommer ner och säger hej, pratar lite om maten eller... För det är vad man än kan göra för att inspirera andra. Mm. För jag växte inte upp med ett stort matintresse. Och det fanns liksom inte utrymme för det i livet som jag växte upp i. Och kan någon vårda det och förstå vilket mervärde maten ger även i liten skala. Mm. Och om jag någonstans kan bidra till att tända en sån gnista så vill jag verkligen ta varje chans jag får. För det är... Alltså, så här ser jag på mat. Du ska ju äta någonstans mellan 3 och 5 gånger varje dag. Mm. Varför inte njuta så jävla mycket du bara kan? Alltså. Det är ju våran bakgrund i Vickedäktarna. Det var där jag började. Ja, jag förstår det. 2014. Jag bara, jag vill inte ha de här nollpoints tillsatsgrejerna liksom. Utan hur kan jag vända på det här? Äta så mycket som möjligt och må så bra som möjligt. Ja, vi hade varit 10, 11, 12, 13 år där. 14 år. Ja. Alltså, fast vi har jobbat där. Ja, okej. Så det... Men det är ändå så att när folk kommer så vill de ju träffa dig. Mm. Så du försöker ändå... Jag försöker vara här, framförallt på sommaren. Sen är det ju inte så att jag står och bakar pizzorna, men jag är här, jag finns här. Och framförallt, inte minst ska jag väl säga, för personalen. Det är ju jätteviktigt, för hur ska de kunna veta vad jag vill att de ska förmedla om jag inte är här? Nej. Så att... Jag är ju här dagligen, så kan man ju säga. Men inte, jag vet inte, det går inte att säga att jag är 8 timmar om dagen eller 2 timmar om dagen. Utan, sitter man här tillräckligt länge så? Så lär jag oftast. Precis, så kommer jag färgglad med tofsen på huvudet och har förmodligen någonting ätbart med mig i handen. Som jag har skördat någonstans. Men vi bor ju väldigt nära också. Så att, ja, men det är väl en förutsättning. Ja, gud ja. För att ha ett eget ställe sådär. Ja. Din favoritsmak då på en pizza, vad ska det vara på den? Ost. Det räcker. Ingen tomatsås kanske. Det är faktiskt jättesvårt för att det varierar helt efter säsong. Men jag får nu slänga vidare frågan till min man där. Aha. Nu har vi ju nästan haft
Vi har haft uppemot 500 olika pizzor på menyn sedan vi startade. För vi byter hela tiden. Mm. Vi har 4 pizzor på menyn, men vi byter en gång i veckan. Så det går runt. Så vi är uppe i 500 nu. Vilken av dem som är favoriten är omöjligt att säga. Men vad jag än hittar på så tycker han att Maggan, vår tolkning av Margherita med tomatsås, mozzarella och basilika. Han säger att den piskar allt. Och jag får väl säga som så här, har du aldrig varit hos oss så är det den du ska börja med. Ah. Den är inkörsporten till tyngre pizzor. Ah. Och vilken... Om man kan säga så. Och vilken är den populäraste pizzan då? Ja, det är ju Maggan. För hon är den enda som stannar på menyn alltid. Ah, okay. Hon får alltid vara kvar. De andra ligger där någonstans mellan 2-3 veckor. Och åker de ur menyn så kommer de aldrig tillbaka. Det var hårda bud. Ja, men du vet, naturen ser inte likadan ut från ena året till den andra. Och det är det som styr oss. Så just nu då? Vad är det som är liksom... Just nu satte vi en ny pizza på menyn igår. Med crème fraîche i botten. Och sen rapsskott. För rapsen har ju börjat komma här nere i Skåne. Innan den börjar blomma så kan man skörda dem. Och då smakar det som väldigt, väldigt mjällkål. Och det, fast lite nötigare. Det är så jäkla gott. Så rostar vi det och har det på pizzan. Och sen efteråt har vi örter och tryffel, pecorino, en sås med kimchi och brynt smör. Så alltså smakerna är ju verkligen så här, men det går ihop i slutändan. Men hur kommer man på att man ska äta ett omoget rapsfrö eller blomma? Ja, alltså jag är ju lite så här. Du går och smakar. Ja, men jag är ju lite så här. Ser jag någonting så tänker jag så här, kan jag äta det? Sen brukar jag googla först, för att äter man fel sak kan du sluta jävligt illa. Så jag vill inte uppmuntra till att jag testar allt, va? Men vi har ju haft allt ifrån maskrosor till nu är det svårt att komma på rak arm, men kan man äta det så har vi nästan haft det på en pizza alltså. För även om det kan kännas så här lite märkligt i smak bara den grejen, så kan man nästan alltid kombinera den med andra smaker. Så slutresultatet blir kanon. Men du måste ju ha haft någon sån här tvärkatastrof. Det här funkar verkligen inte. Ja, du, det var faktiskt ett jätteroligt experiment som vi hade. Det var till Black Friday. Mm. Och vi är ju så här antikonsumtion ungefär. Så vi gjorde en kolsvart pizza med aktivt kol i degen. Och sen gjorde vi en svart crème fraîche. Så hela pizzan var svart. Den smakade skitgott. Men folk fick inte ihop det i huvudet. Bara, hur ska jag kunna äta det här som ser vidbränt ut? Alltså det blev en sån här... Idén var bra, crash. Men den funkade liksom. Exakt. Så den bara, nej, det blir inget mer med det. Du skulle ha kallat den Heston eller något så här. Men precis, någonting sånt här. Vi ärar en av de mest innovativa. Men nej, den funkade inte. Vad har mer inte funkat? Annars har det mesta funkat faktiskt. Det vill jag nu säga. Det har ju funnits några som verkligen har vält huset. Så fort man stoppar liksom vitlök eller svamp eller alltså ostar överhuvudtaget. Ramslök då? Ramslök har vi på en tredje pizza just nu. Men för det är ju så jättehypat. Ja, men det är gammalt nu. Det var ju sen förra veckan. Jag tänker det är hypat som ingrediens. Mm. I alla fall förra året var det väl jättestort. Ja, men det har kommit de senaste 5-6 åren. Och vissa har vi ramslök. Jag går och plockar det själv. För vi har ju ställen precis runt hörnet här. Där man just nu kan gå och i princip så här skörda upp det. Och det är så härligt när naturen bjuder. Det enda man behöver lägga in är ju arbetskraften liksom. Så just ramslök. Och det har ju också en fantastisk smak. Så att man kan ju göra det. Det enda man ska vara försiktig med när det gäller ramslök, det är att den fixar inte uppvärmning. Så vi lägger ju alltid på det efter pizzan har varit i ugnen. Aha, eller om man gör en dressing som man har på efter. För vad händer? Den är väldigt flyktig i smaken. Så om du tillagar den så försvinner det. Jaha. Ja, så den så här, man får vara väldigt försiktig med den. För pesto och allt sånt där, det funkar jättebra. Ja, men då har du ju den pastan varm och sen vänder du ner den. Ja, just det. Så du tillagar inte den. Men hade du gjort en risotto till exempel och vänt ner ramslöken väldigt tidigt i processen, då hade det bara varit så här sallad. Bortkastat. Okay. Så det är också sådana saker man måste tänka på. Hur kommer råvaran till sin bästa rätt? Men du körde Mästerkocken och sen har du lärt dig på vägen. För du har inte liksom gått kurser efter det, eller? Nej, jag har inte det. Nej, vad bra. Utan... Du, mitt kök har fått vara med om mycket. Nej, men lärt mig och pratat med människor som har samma intresse. Utbytt kunskap, mässor, inspirationsresor. Och bara genom att äta. Att inte säga nej. Att våga prova. Och det enda jag fortfarande till denna dagen inte kan få ner. Och jag har provat
18 gånger. För vissa säger att man ska prova någonting 11 gånger så gillar man det. Andra säger 14 gånger. Någon säger 18 gånger. Nu har jag provat 18 gånger. Det är ostron. Jag kan inte med ostron. Och Kalles kaviar. Men Kalles kaviar? Ja, men vad är grejen med Kalles kaviar? Det är jättekonstigt. Nej, det är oätligt. Alltså det är oätligt. Ja. Jag tror det är någon hemskt trauma från barndomen, men... Kanske, men ostron håller jag faktiskt nästan med om. Sniglar funkar inte riktigt heller så där. Nej, men de smakar åtminstone vitlök och smör typ. Ja, på grund av det är ju inte liksom själva snigeln utan det är ju bara kryddorna. Men ostron har någon sån här märklig mineralisk olje efterton som det känns nästan som man har gått och slickat på en sten. Och jag bara, men det här, men det ser ju så dekadent ut, så jag skulle ju så gärna vilja. Men man tar bubblet så blir det bra. Man får ta bubblet istället. Har du några förebilder i köket? Ja, men jättemånga. Och framförallt min svärmor. Ja. Alltså den är ju, jag önskar att jag kunde droppa en massa häftiga namn här och så vidare. Men det är faktiskt min svärmor. Och sen alla andra som tar någonting väldigt litet och gör det till någonting vackert med kärlek och den här nerärvda kunskapen. De är mina förebilder. Mm. Och sen finns det ju jättemycket att inspireras av. Jag menar, vi har ju hur många kockar som helst som är jättesynliga och tydliga. Och där kan man plocka upp det ena och det andra. Men det är min svärmor Rosanna som är min stora förebild. Utan henne hade jag inte varit där jag är idag. Mm. Hon är en hemmakock. Hon är en hemmakock. Hon är ju italiensk, italienska. Kom till Sverige och började jobba på Kockums. Eller hennes föräldrar började jobba på Kockums då på 60-talet. Mm. Men hon tog ju hela det italienska matarvet med sig. Så att vi är ju jättemycket i Italien. Mm. Och där är det ju kärleken till råvaran som inspirerar. Du gör ju inte så mycket konstigheter med maten. Nej. Utan du tar råvara och förstärker den. Och det tycker jag är stort. Men får hon leka i ditt kök då? Alltså, hon vill inte leka i mitt kök. Det har blivit jättekonstigt. För att sen allt det här hände så kan hon ringa till mig och fråga. Men Sandra, hur ska jag nu göra det där lammet? Men vad pratar du om? Du har gjort lamm i 60 år. Jag kan inte lära dig någonting. Så sluta. Så jag blir ju liksom... generad. Men vi har en jättefin relation. Så att, men är det en sak faktiskt som jag aldrig skulle ge mig på att göra, och det är lasagne. För att vill jag ha lasagne så ringer jag till Rosanna och så säger jag, kan du göra lasagne till oss? Och så kommer hon med en plåt för att den är bäst. Men ni hade tänkt göra en kokbok tillsammans då med hennes mat? Det kan ju faktiskt vara så att det finns planer på att förkovra sig del av det italienska köket, och då har jag vridit hennes arm lite. Ja. Så att det kan komma mer information om det så småningom. Ja, för om inte annat så är det ju verkligen en att ära henne. Ja, det är det. Faktiskt, eftersom det är hon som är felet till att du sitter här. Skälet, precis. Hon tycker det är roligt ibland, så när vi är där och käkar middag, vilket vi är ganska ofta, så brukar jag bara lägga upp min telefon och köra en live och ställa en massa roliga frågor till henne om, ja men du, det här med att ha grädde i risotton, då går hon igång liksom, så att det är skitkul. Nu ser jag, här kommer min andra hälft här, min bättre hälft. Min bättre hälft. Hej! Du kan komma och säga hej. Ja. Nej. Vi kör intervju nu. I våra grejer stör ingen. Hej. Här kommer du i shorts, jag sitter i jacka. Ja, men... shorts och t-shirts. Nej, men... Stockholman är på rymmen liksom. Malmö. Bara, nu är det sommar. Nu är det sommar. Ja, det är varmt i solen. Ja, men här var det. Men vi cyklade ju. Och då var det så här. Då blev det kallt. Men då måste vi fråga nu då, innan du säger något. Favoritpizzan. Ja, det är Magga. Sa jag ju. Nej, jag sa det. Alltid. Nej, nu ska jag sticka och bada. Ja, men gör du det. Och vi ska väl gå in och kolla. Det är en jättefin eld på Sibab kväll. Ja, men vi ska ju på Malmö Operan på premiär. Ja. Så vi ska filma en röd matta och lite sådär. Ja, det är lite så det ska vi göra. Men vi såg att de hade lagt upp. Ja, okej. Hej, hej. Hej. Nej, så numera så är jag då på företaget, så är jag ju kreativt ansvarig, och Stefano, min man, han är, vi kallar det vd och vaktmästare och allt däremellan. Men han har ingenting med maten att göra. Han bara äter. Alltså det är en kinesisk mur mellan vad han gör och vad jag gör, för annars tror jag det går åt helvete att jobba tillsammans. Ja, vi älskade det. Vi tyckte det var jätteroligt. Mm. Det var liksom... Vi hade olika... Ja, vi hade ju olika del av det liksom. Men det var som en dans när man skulle... Ja, men så är det. Men du vet vad du ska göra. Och jag vet vad jag ska göra.
Och så länge man håller sig till det så blir det bra. Och grejen är att vi behövde aldrig prata jobb hemma, för vi var ju med hela tiden. Vi kunde inte göra varandras jobb, det är det som är grejen. Nej. Exakt, om jag öppnar hans Excel och jag bara... säger jag den som var administratör tidigare, men samma ögonblick som jag gav mig in i den här resan så bara släppte min hjärna allt vad admin heter. Och bara, mat! Men tipset för den som kommer hit är alltså inte att välja själv, utan det är Maggan som gäller som... Ja, jag skulle nog säga det, att Maggan är ett bra safe bet för första pizzan, men är man lite modig så ska man satsa på en av våra vita pizzor. Och det är mina favoriter. Jag älskar att skapa. Så vi som är två, då kan vi ta en Maggan och så kan vi ta någonting som du rekommenderar. Yeah. Sådär, det här ska vi definitivt testa. Och då tycker jag att ni ska ta den som heter Rapsboy just nu. Och namnen är ju helt utflippade och superlångsökta emellanåt. Och Rapsboy, Valboy, Raps. Ja, det blir ibland jättetorra ordlekar och ibland jätteroliga. Ja, för vi såg, det är liksom, det är inte ens Stockholmspriser. Alltså det är ju... Nej, och ändå så har vi ju haft, vi har ju fått höra att vi har väldigt, väldigt höga priser. Men sen tänker jag så här, jag driver ett företag där jag vill att min personal har skäligt betalt. Jag vill göra rätt för mig, jag köper de bästa råvaror jag kan hitta. Jag menar, rapsen som vi har på den här pizzan, den är ju handplockad av en ekobonde 3 mil härifrån. Och sen har han kommit hit med detta. Det går ju liksom att hitta genvägar, men jag är inte intresserad av det, utan bra mat ska få lov att kosta lite. För alla hela vägen ner i sista producentledet måste få betalt. Ja. Och turisterna som kommer, de tycker inte att det här är någonting. Nej, det är, och de som har ätit här, de förstår exakt vad vi pratar om. För det är värt det. Men ska vi gå in och kolla då? Jag tycker det. Se hur det ser ut. Ja, men det är lite känslan där. Vi har fått in pizzorna. Så här är gamla Maggan. Maggan. Det är den enda, vad det hon sa. Den enda som har varit med på menyn hela tiden. Jämt. Och aldrig byts ut. Och Maggan betyder alltså en riktig gammal hedrig margarita. Fast den här ser lite mera extra allt ut. Ja, den var en rasborg, så det var... Rapsblommor innan de liksom blommar helt och hållet. Så det är ju de här sakerna. Ja. Det ska smaka ungefär som kol. Sen vet jag 17 vad det är mera på. Men, Så där är dagens, veckans nya pizzor. Crème fraîche, rapsgott, kimchi-röra, truffelpecorino, kärve, rapsrön. Oj, nu är det på att skära sönder glasbordet. Man får alltså pizzan på små brödkavlar, typ, nej inte brödkavlar, brödspadar. Och så en skärare, och så får man göra jobbet själv i den storlek man vill ha bitarna. Precis. Jättesmidigt. Ja, det blir spännande. Då har vi ätit varsin pizza, eller vi delade på två pizzor. Det blev Ramsborg. Rapsborg. Rapsborg och Maggan. Ja. Jag undrar, vilken tycker du var godast? Jag vet inte. Jag tror det var den där rapsborg. Ja. Alltså det här att äta liksom rapsknoppar. Ja, det är jättekonstigt, men riktigt gott. Ja. Alltså. Och det här var en vit pizza då. Ja. Men det sjuka är att just det här...
hela pizzan var ju så sjukt god. Just det här med även kanterna. Det är inte torra vanliga kanter utan det var fluffigt bröd. Alltså, och jag äter god. Aldrig kanterna, nej. Men det gjorde jag nu. Jag fick inga kanter. Nej, så jättegoda pizzor. Det kan vara faktiskt Sveriges godaste pizzor som jag har smakat i alla fall. Ja, det var goda bara med i alla fall. Jag förstår att folk vallfärdar hit. Ja, vilken är eran favorit? Som sagt, de har ju gått igenom ett par pizzor så det är svårt att göra om de här, äta dem igen. Men ja. Vad är det konstigaste ni har lagt på en pizza? Har ni ätit rapskott någon gång? Ja. Ja, det var lite konstigt. Ja, men tack för att ni har tittat. Sätt en tumme upp om ni gillar det. Prenumerera gärna så syns vi snart i en ny film. Hejdå! Hejdå.